Ja, man äter inte så mycket folk. Alltså, jag hade tänkt göra en liten odyssé över hur det ser ut lite grann i Sverige och i Europa. Och då gör jag det med utgångspunkt från en ganska okunnig position, måste jag ju säga. Så att jag har med vanliga journalistiska metoder fått fram lite grann. Jag tar inte så mycket av dem nu när det inte är så många. För de flesta av er är insatta där. En sak kan vi ju komma överens om att narkotika skördar en väldigt massa liv. Och vi vet också att i Sverige är det olagligt både att inneha och att sälja. Vi har en av världens faktiskt mest restriktiva lagar i Sverige. Vad man kan säga är väl att vi har väl inte lyckats så där lysande om man tittar på dödsfallen. Om vi jämför med Sverige och övriga Europa. Vi har då, ska vi se här, vi har det blir ju per 1 miljon invånare så har vi 100 personer som dör av överdos. Det finns bara ett land i hela Europa som är över oss, och det är faktiskt Estland, de har 103. Finland, de har inte ens hälften. Om man jämför då Finland med Sverige i lagstiftning, då ser ni precis likadana ut. Vad gör man i utrymmen? Så det kan ju vara en intressant sak att veta vad de har gjort som inte vi har gjort det. Sen är det ju väldigt svårt med statistik, har jag fått klart för mig när jag har undersökt det här lite grann nu, att få fram klara, hur gör man det? Det finns mycket mörkertal och sådär. I Oslo har man en metod som kanske kommer med här. Där kollar man avloppsvattnet och klarbrunna för klimatstatistik. Och just Norge, där har ju hänt någonting nu. Så de har ju lagt om sin narkotikapolitik ganska radikalt. De håller på, det kommer väl snart att bli verklighet. Och det går väl helt enkelt ut på marken. För att göra det enkelt att man betraktar liksom ett bruk eller missbruk eller vad man nu säger som en sjukdom helt enkelt, alltså. Och att man avkriminaliserar själva bruket, alltså. Och det är ju ganska intressant, det ligger så nära. Och Danmark, om man tittar på Danmark, så den politiken får jag liksom inget grepp om egentligen, alltså. För den är lite både hit och dit. De har också en tuff narkotikapolitik, men de har också, ja, man kan väl säga så här, om de stöter på någon på riktigt på deken, alltså, så kan man komma undan med en varning och att man kommer in på någon av deras kliniker. De har ju bland annat speciella drogkliniker. Och det vet vi ju också, Christiania, Köpenhamn, där kan man köpa helt fritt egentligen. Alltså, de gör ju lite razzior där då, men om vi bara tar då som ett exempel då Portugal. Där har man ju, den har väl en, där är ju, de har ju frångått den. En tuff narkotikapolitik sedan lång tid tillbaka, alltså i början på millennieskiftet. Och där är det lagligt att ha alltså en mindre mängd cannabis hemma, exempelvis upp mot 30 gram. Sådär. Så det är den andra sidan av myntet om man jämför då exempelvis Sverige med Portugal. Likadant är det i, inte likadant kanske, men i Nederländerna, i Holland. Där har man ju också
coffee shops och sånt här. Man kan gå in, röka en pipa, köpa några gram och gå ut igen utan det händer någonting överhuvudtaget. Men de har ju också drabbats av någonting som kanske inte är så jäkla trevligt. De har ju drabbats av en ganska stor drogturism. Alltså det är många som åker till Nederländerna och Holland. Så det finns otroligt många sidor av det här myntet, tycker jag, när man läser igenom det här, som jag då från början inte var så insatt i det här. Och genom att under en dags tid i sig väldigt intensivt gå igenom, så kommer man fram till det här, va? Och man blir ju oerhört splittrad. Kanada håller på nu att legalisera cannabis. Det finns också stater i USA, bland annat Kalifornien, Colorado. Ja, det är 7-8 stater. Men då ska man ju veta, på federal nivå så är det ju, har de en jättetuff lagstiftning. Men delstaterna har ju rätt att besluta om det här. Så där händer mycket. Så det händer ganska mycket i världen, kan man väl säga, nu på det här området. Men när man då tittar på svenska medier och sånt där, så är det väldigt, väldigt tyst faktiskt. Och det är kanske inte så konstigt när man tittar då på partiernas inställning. Den ser nästan likadan ut. Det finns lite undantag, och det är väl kanske allt ungdomsförbunden, och det är väl Centerns ungdomsförbund. Det är också Liberalerna. Några vänsterpartister, några miljöpartister, ja. Det är några enskilda så här, va. Men då ska man också veta det, att ofta när de väcker den här debatten, så blir det, de blir ganska hårt ansatta, har jag förstått det. Och det är ju lite konstigt egentligen, alltså. Det är väl något som borde ändå diskuteras. Men då ska inte jag babbla mer överhuvudtaget, alltså. Men jag skulle först vilja ställa en fråga till Magnus. Just Piratpartiet, som är känt för internet framförallt, kan man väl kunna säga. Integritetsfrågor, upphovsrättsfrågor och sånt där. Så undrar man ju, varför är just den här frågan så viktig för er? Ja, du var inne på ett av områdena. Just integritet är väldigt viktigt. Och om vi tittar på hur brukare generellt sett hanteras av vårt samhälle, så är det väldigt integritetskränkande. Polisen har idag möjligheten att egentligen kräva vem som helst på stan på ett urinprov, under förutsättning att de tycker att den personen ser lite påverkad ut. Och det används ganska systematiskt. Vi kan se det i statistiken, att det blir fler sådana prover som sker, och de blir fler som är negativa. Det vill säga att de är inte så duktiga längre på att se vilka det är som påverkar och inte påverkar det. Så det är en del av det. Och överhuvudtaget att vi behöver börja behandla människor som människor, oavsett om de använder droger som idag inte är legala. Har du en gång fått notering i din sjukjournal att du tar droger, så har du ett problem i sjukvården framförallt. Du får inte smärtstillande hur som helst, utan det är långa utredningar. Kommer du in med ett annat problem och de ser att det står i din sjukjournal att du har drogproblem, så är det drogproblemet som ska angripas först, även om du kanske har andra problem som skulle behöva hjälpas, för att det kanske ger en effekt som att du tar droger. Så det är mycket sådana saker som vi anser är väldigt viktiga. Vi behöver ha en mer medmänsklig syn på alla människor, inte bara de som så att säga sköter sig, utan även de människor som kanske rör sig i områden som på ett eller annat sätt är i utkanten av vårt samhälle. Så det är en stor del till varför vi tycker att den här frågan är viktig. Alla människor behöver ha en plats i Sverige. Okej. Och sedan får jag till Björn.
Jag tänker så här att du har ju länge jobbat med de här frågorna och du var ju också narkotikasamordnare under Göran Perssons regering. Och jag skulle gärna vilja fråga... Just det, det var det. Det var ett tag sedan. När du gick in i det här och du tänkte, och den här resan du har gjort och fram till nu, hur har din... Hur har åsikten förändrats eller hur har det påverkat dig? Jo, men jag tror att för det första har jag ju fått klart för mig att det här är en ganska mångfacetterad fråga. Som, där liksom inte en enskild åtgärd skulle lösa problemet. Alltså, det handlar väldigt mycket om förebyggande insatser, att använda kunskapsbaserade metoder och så vidare. Att se människors eller individernas sårbarhet, för vi är faktiskt lite olika på insidan också, inte bara på utsidan. Då. Men också det, så att säga, vad är det för samhälle vi växer upp i? Är det ett tryggt samhälle, erbjuder sina medborgare både jobb och arbete och bra fritidsaktivitet och så vidare. Så att från början hade jag nog ganska traditionell uppfattning om narkotikapolitiken. Jag var ju lokalpolitiker då och kunde nog varken mer eller mindre än de flesta. Va? Sen är man väl så, man är normalbegåvad, att man tar till sig och justerar uppfattningar och sådär. Jag skulle ju vilja, om jag får gå över till det, jag skulle gärna vilja se att vi taggade ner, kanske anordna flera sådana här samtal istället för de här förbannade debatterna som jag har deltagit i, där vi talar om mer och vilka korkade individer vi är än diskuterar. Och jag tror att politikområden som narkotikafrågan framför allt har ju varit minerad mark. Väldigt många ger sig ju inte in i det här för man orkar inte med alla dolda agendor som man pådyvlas och såna här saker. Och jag tror att politikområden som förflackas och som inte ifrågasätts och diskuteras tenderar ju och riskerar ju att bli både omoderna och overksamma. En av de åtgärder som jag har under ett antal år, både i debattartiklar och även i slutet av min gärning som samordnare, då, menat är att vi måste göra en ordentlig utvärdering av den alltså väldigt restriktiva och repressiva lagstiftningen. Den kom ju till inledningsvis 1988 och sen skärptes det så att man kunde få fängelse också 92 tror jag det var. Och det är ju ett antal år sedan nu. Och där, sen dess har det alltså inte gjorts någon utvärdering utav, har det här levt upp till de ambitioner som riksdagen hade. Riksdagen hade ju en ambition då att vi skulle minska antalet människor som använde narkotika. Och ett av skälen till att man, och då pratar jag om det här att man kriminaliserade egna bruket. Huvudskälet till det var ju att man skulle få verktyg från samhällets sida att kunna gripa in hos unga människor och erbjuda vård och behandling och i den mån att det behövdes. Så det finns ingen utvärdering vilka effekter har det här gett. Va? Nej. Och vi samlade i våras, vi var Stadsmissionen i Stockholm och jag och någon till lyckades få ihop ett samtal i riksdagen med representanter från samtliga partier förutom Sverigedemokraterna, för de hade tydligen ingen att skicka. Som alla var överens om att vi måste ompröva det här. Och det finns en pågående debatt, även om den inte syns i media då, inom de flesta av riksdagspartierna. Vill jag påstå. Okay. Jag kan prata hur länge som helst. Ja, jag förstår det. Alltså. Ja, då Camilla, då du har ju sagt tidigare att du inte är specialist på det här området. Men vad man ändå kan konstatera för ditt parti, alltså, som har liksom, brottsligheten som en stark fråga alltså, i valrörelsen nu. Och den är ju förknippad med mycket med narkotika. Så att, men man kanske inte hör så mycket om man hör mest om brott och straff och sådär kanske. Ja, men det ligger ju någonting i det, och jag har själv deltagit i seminarier eftersom jag har ju valt att profilera mig ganska hårt och jobba för tryggheten i Karlskrona. Och vi går ju till val på att tryggheten är den viktiga frågan och att alla ska kunna lita på tryggheten. Sen har jag ju fått frågan när jag har varit ute och pratat om det här i övriga Sverige tillsammans med andra kollegor kring narkotika. Och så här, jag upplever ändå att
just lokalt i Karlskrona kanske inte det är vårt största samhällsproblem, just narkotika. Men vi kan ju ändå, så det finns ju så mycket annat som man behöver prioritera och ta tag i, upplever jag som kommunpolitiker. Men om vi börjar med den ena delen som handlar om brottsligheten, och sen vill jag prata lite kort om det förebyggande. När det gäller brottsligheten i Sverige idag så kan vi konstatera att förra året så hade vi ju en dödsskjutning om året, och vi har färre poliser, och många människor lever i utsatta områden där det finns en utbredd kriminalitet och upplever ju då i otrygghet, och det är ju en samhällsutveckling som inte alls är tillfredsställande. Och det är ju klart att den här gängkriminaliteten handlar ju i många fall om narkotika, men där ser ju inte jag att lösningen är att legalisera eller avkriminalisera, för jag tycker att vi har ett rättsväsende som brister kraftfullt när vi kan ha en dödsskjutning om dagen och så få poliser, och framförallt att inte rättskedjan fungerar hela vägen. Så det tycker jag är en oerhörd brist, för då fungerar inte samhällskontraktet mellan medborgaren och staten när man ska tvingas leva i de här bostadsområdena där narkotika och gängkriminaliteten är så utbredd så det påverkar vardagen för så många människor. Så det ska det finnas nolltolerans kring. Sen är det ju väldigt olyckligt i sig att det finns ett behov av att söka sig bort från vardagen hos unga människor och söka sig till droger, tycker jag. Så att jag tycker man ska ju vara tuff mot brotten, mot brottens orsaker. Och då måste vi ju ha en skola och en socialtjänst som fungerar fullt ut i vårt samhälle, för det handlar också om ett samhällskontrakt. När du bor här i Sverige ska vi ha ett samhälle som fungerar fullt ut, och då ska du ha en skola som fungerar, en familj som fungerar, och då har ju socialtjänsten också en väldigt viktig aspekt. Så mitt hjärta ligger ju främst hos barn och unga och den utsatten som kan finnas just kring droger. Och vi har ju sett att antalet anmälningar kring utsatta barn har ju tredubblats de sista åren. Och vi vet ju också att det handlar mycket om missbruk och droger. Men som sagt var, jag ser ju inte att lösningen är att vi ska avkriminalisera eller legalisera, utan jag ser att samhället måste fungera fullt ut. Skolan måste fungera, människor måste få jobb. Vi ser ju att det här missbruket ökar ju naturligtvis i utsatta bostadsområden där. Och det är ju så att människor är ju driftiga. Och om du inte då kommer in i samhället och kan försörja dig själv, så ser vi de här utsatta områden. Man hittar ju sätt att tjäna pengar. Det är ju driftiga människor som har ibland tagit sig över hela världen. De vet ju hur man ska göra för att tjäna pengar, och då blir ju kriminaliteten ett sätt att försörja sig och sina nära och kära. Och narkotikan är ju ett enkelt sätt att tjäna pengar. Men om vi stannar där vid just avkriminalisera, det är du absolut emot. Alltså som sagt, för jag har ju inte haft anledning. Nej, jag bara undrar. Ja, precis. För där är ju, där har vi ju en springande punkt här faktiskt. Alltså. Hur behöver Magnus? Ja, alltså avkriminalisering är ju ett steg i rätt riktning som vi ser det. Det handlar ju återigen att se på individen och vilka möjligheter som det ger att inte förknippa ett bruk med ett brott. Utan istället att säga att okej, den här personen har andra problem. Och det gör att de kan söka sig för de problemen till exempel sjukvården eller till psykiatrin och så vidare, trots att de brukar. Idag så är det generellt sett i brukarvärlden väldigt svårt att göra det steget, för att de vet, antingen så är de väldigt paranoida och känner att samhället är emot dem generellt sett, vilket jag tror att det beror på att de känner, eller de får verkligen den känslan genom att polisen jagar dem, och de vet att de gör någonting som är olagligt, och det gör att de hela tiden misstror människor omkring sig. Och kan vi få bort den misstron, så kanske vi kan få dem att söka sig till vård när de har ett problematiskt bruk då. Har de inget problematiskt bruk, så känner jag i alla fall att det finns inget behov att jaga de människorna. Om de väljer att bruka cannabis på fredagskvällen istället för att ta ett glas vin, så ser inte jag att det är något som vi behöver som stat gå in och peta i, utan det är snarare liksom att låta människor vara fria i det läget. Sen kan man alltid tycka att vi har inte haft cannabis som en traditionell
kulturell företeelse i Sverige under en, liksom, en lång tid. Men nu finns det här och det är ju frågan mer, vad ska vi göra åt det? Inte hur ska vi få bort det? Många länder har ju väldigt, alltså, har ju någon gräns där att man får ha 25 gram exempelvis, eller 30 gram eller något. Har du funderat på det? Ja, du menar att över det så blir det kriminaliserat? Ja, precis. Om vi tittar på avkriminalisering så pratar vi om personligt bruk. Det innebär att har du en personlig dos på dig eller om du är påverkad så är det då någonting som skulle vara lagligt. Men har du större mängder, det vill säga att du vill handla, så är inte det lagligt. Jag tycker att det första steget är definitivt att se till att brukaren inte känner sig hotad och jagad hela tiden. Det skulle hjälpa oss till viss del. Men det kommer inte rätta till de samhällsproblem som vi ser just där med kriminalitet. För att vad vi säger är att vi tillåter människor att påverka det. Men vi ger hela marknaden till de kriminella. Och det vi säger är istället, man pratar om att man är drogliberal. Men det är intressant att vi vill faktiskt reglera marknaden. Idag är den så liberal den kan bli. Det finns ingen som reglerar marknaden. Det är bara de kriminella som bestämmer. Vad ska det kosta? Vart ska det finnas? Och så vidare. Och där går vi faktiskt in och är icke-liberal på det sättet. Vi vill faktiskt reglera det här. Och det är så vi argumenterar runt i alla fall. För jag tycker att det är ganska viktigt att se på det ur ett samhällsperspektiv också. Inte bara ur individens perspektiv. Björn, jag tänker, om vi håller lite grann till det här med avkriminalisera först. För det här är ju ganska två helt, det är ju i samma träd så att säga. Legalisera kanske, men avkriminalisera, för det har vi ju, jag vet inte när, vi hade väl det avkriminaliserat på 70-talet? Ja, 88 kriminaliserade man eget bruk. 88, okej. Och av EUs länder här kan de normalt sett i huvudet, det kan jag inte lova, men så är det ungefär hälften som har avkriminaliserat det hela. Det innebär ju inte att man bara säger tjosan och sådär, utan om vi tar Portugal som ju då jämfört med våra 100 per 1 miljon som avlider så var de ju under 10 faktiskt nu. Jag tror de var 3 någonstans. Ja, 3 till och med av 1 miljon. Det är ju dramatiska stora skillnader. Det innebär ju inte att man lämnar dem för fäfot. Har du upplevts inte som en problematisk brukare där så blir det ju en administrativ bötesbelopp ungefär som en p-bot. Alltså det är inget som du får leva med i 10-15 år i brottsregister som vi har. Va? Upplever man att människan i fråga då har en problematisk beroendesituation, va? Och kanske andra, då kan man faktiskt dömas till vård och behandling. Va? Så att det är inte bara att man ta bort det här. Sen tror jag att det finns i Sverige en monumental okunskap om just de här frågorna. Jag märker ofta när man får god tid att prata med någon så kanske inte alls delar en uppfattning. Att man börjar säga att ja, det ligger nog lite i det här. Alltså man blandar ihop att vi avkriminaliserar dig som individ. Du blir ingen brottsling. Du blir en människa som kanske behöver stöd från psykiatri, beroendevård, hälso- och sjukvård. Du kanske behöver sociala insatser i form av ekonomiskt stöd och så vidare. Men du är ingen brottsling. Va? Det är det du är i Sverige idag. Jag har ju sett människor som har legat helt utslagna i Fartbusparken i Stockholm. Och vem ringer vi? Vi ringer inte sjukvården, vi ringer polisen som kommer och hämtar människor som svävar mellan liv och död. Och det är ju en av anledningarna till att man idag är obenägen att söka hjälp. Det är att ofta kommer ju exempelvis ambulansen ihop med polisbilen då. Och det gör att man kanske kör egna övningar, man kanske till och med bär ut kompisen på gatan för att inte man själv ska bli ihopkopplad med det här. Men även, nu låter vi väldigt negativa, jag vill ju passa på om jag ska komma ihåg det och säga att det har ju hänt ett antal saker faktiskt vad det gäller skadelindring de senaste åren. Det är inte lika dramatisk diskussion om en ganska stor självklarhet, nämligen rena sprutor. Va? Det är, idag är det ju upp till landstingen, inte till lokalpolitikerna. Man har påbörjat en implementering kan man säga av naloxon. Vet ni vad det är? Ja. Det är alltså en ganska enkel metod som det tar ungefär 2 minuter att lära ut hur du hanterar naloxonspray för att häva kompisens överdos. Det håller nu på att
både i Stockholm och Malmö implementeras hos brukare men också hos polis och socialarbetare som kommer i kontakt med de här människorna. Vi har gjort ganska, vill jag säga, positiva framsteg vad det gäller behandling av hepatit C där man nu erbjuder mycket mer effektiva behandlingsmetoder än tidigare. Så allting är inte svart, men min stora, om någon bryr sig om det, önskan det är ju att vi måste göra det här paradigmskiftet. Istället för att se de här människorna som slashasar, några som inte är förtjänta av vare sig bostad eller annat, till fullvärdiga medborgare som behöver olika samhällsstöd. Mm. Det är det, gör vi det paradigmskiftet så kommer väldigt mycket av det här att lösa sig själv. Men så länge vi gör de här förbättringarna en för sig och så vidare och kvarhåller den här strukturella synen på missbruket och missbrukaren eller brukaren, då får de inte full effekt heller. Okej. Okay. Okej, okay, tycker du att de är slashasar? Absolut inte. Det tycker jag inte. Och det är ju en del... Jag skyller alltså inte Camilla nu. Nej. Utan jag pratar rent allmänt. Jag tycker ju liksom att alltså, vår välfärd är ju väldigt viktig. Och där är ju den viktigaste uppgiften att se till våra mest utsatta medborgare. Och det är ju klart att det tror jag nog att det finns en väldigt bred samsyn kring i Sverige. Att välfärden är viktig. Och den är viktig för socialt utsatta. Och för missbrukare. Vi har ju till exempel en utmaning här att här kan man ju inte få missbruksvård om man är kvinna i Karlskrona, utan kvinnorna skickar vi iväg, men männen som är missbrukare kan ju få sin behandling här. Det tycker jag är en otroligt svagt utifrån ett jämställdhetsperspektiv. För ofta är det ju viktigt med kvinnan som mamma och kopplingen till barnen och sådär. Så där ser jag en jättestor brist här lokalt, fick jag det sagt. Jag skulle faktiskt vilja kommentera det här med kopplingen mellan dödlighet och avkriminaliseringen. Jag tycker ändå liksom att det är lite svagt argument att säga att dödligheten är kopplad då till att hög dödlighet är en sträng lagstiftning. För jag har ju då också fått möjligheten att titta på det här. Och till att börja med så kan man väl konstatera att den svenska dödligheten har faktiskt minskat de sista 2 åren. För det har varit något fall som har gjort att nätapoteken har tvingats slå igen. Så rent statistiskt så har det sjunkit de sista 2 åren. Sen kan man ju då titta på till exempel British Columbia i Kanada där man har gjort mycket av de här insatserna som ni förespråkar. Där har man ju 5 gånger så hög dödlighet som i Sverige. Och där har ju dödligheten skjutit upp som en raket. Dessutom så har jag förstått det och läst mig till det att statistiken i Portugal är inte särskilt tillförlitlig. Utan den är ganska svag i sina brister. Så jag skulle nog ändå vilja påstå att jag tror inte att det finns några enkla samband mellan dödlighet och lagstiftning, utan jag tror att det är mycket mer komplext än så. Och då handlar det ju om att jobba förebyggande. Får man också kommentera? Alltså, en av anledningarna till att våra siffror har förändrats de senaste åren är ju ingen direkt kunskap om att det faktiskt har minskat, utan det är ju sättet att mäta som har justerats nu från Socialstyrelsens sida. Och det har alltid varit, så länge jag har hållit på med den här frågan, när man vill liksom inte riktigt kanske ta till sig det här vår situation i Sverige, att ja, det är jättesvårt att jämföra oss med de andra länderna. Och visst, förvisso, vi har olika sätt och noggrannhet att bokföra narkotikarelaterad dödlighet, det är sant. Men ser man på trender och utveckling, så kan man ju säga att utan att halleluja Portugal nu, så går det ner. Va? Även i det förfärliga landet Estland som ligger några fler högre än vad vi gör i dödligheten, så är det ju nedåtgående trend. Va? Det vi har sett i Sverige de sista 10 åren, det är ju en fördubbling av antalet dödsfall. Så är det. Va? Och då måste vi åka som politiker faktiskt ställa den frågan. Va? Vad är det vi skulle kunna ha gjort för att undvika det här? Va? Och sen finns det ju också den här bilden som ju komplicerar det här med att det vi förknippar med narkotikamissbruk, om jag nu får säga det ordet, va? Det är ju de här vi ser på gatan, va? På plattan i Stockholm och så vidare. En stor del av dem som nu gör att antalet människor dör av narkotikarelaterade dödsfall, det är faktiskt både legaliserad och illegal förskrivning av framförallt opiater eller opioider, läkemedel, va? Där människor sitter som ser ut som jag, tant eller farbror, sitter i soffan framför tvn och har fått
vissa rejäla doser av värktabletter och dricker en flaska vin och sen dör man. Va? Alltså det finns ju, det är ju inte bara bilden utav den fattiga som vi ser på gatan, utan det är ett mycket mer mångfacetterat problem. Och det är därför jag tycker det är så angeläget att ta reda på det här som vi nu sitter och gissar och som Camilla är inne på, att vad är det, hur fungerar vår politik? Vad gör det med den enskilde missbrukaren? Har det fått de här positiva effekterna för barn och ungdomar och så vidare? Har antalet narkomaner gått ner? Det kan vi ju säga svara på att det har de inte. Va? Men de här ambitionerna vi nu inför den här lagstiftningen, för det är inte något, FN brukar vi ha som den stora ledstjärnan här, va? För att det ska vi leva upp till. Du är inte tvungen till att kriminalisera individerna för att följa FNs stadgar om narkotikafrågan. Eller de har tre stycken konventioner då. Så att jag tycker att vi vet mycket, men vi vet alldeles för lite vad vi ska göra och vilka effekter det är. Och därför skulle jag vilja ha den här kartläggningen. Jag hoppas också att oavsett vilken regering vi får till, att man inte använder narkotikapolitiken i populistiska syfte, utan faktiskt tillsätter kanske en kommitté eller en aktiv organisation med människor som kan den här frågan, så får ju uppgift att gå igenom hela politiken och successivt göra de förändringar och förbättringar som vi behöver. Mm. Okay. För vi är inte bäst i klassen, va? När jag ändå är igång. Alltså det vi brukar ju hålla fram då, att vi har en relativt sett framgångsrik narkotikapolitik. Där vi är bland de bättre är när vi mäter prevalensen. Va? Bland unga människor, det vill säga att om man frågar hur många har någon gång testat narkotika, va? Där har vi fantastiskt bra siffror. Jag kan inte vilket i och för sig har gått upp nu. Ja, det har gått senast. Jag tror det gick från 2,4 till 3,6%. Ja. Nej, det var de som använde frekvent. Alltså det har brukat lägga runt 10%. Det kanske inte var de som har provat. Men där vi ändå ligger bra till internationellt. Va? Men tittar vi sen, när man kommer upp runt 20-22-årsåldern så ligger vi på EU-snittet. Va? Tittar vi på antalet problematiska missbrukare så ligger vi gott och väl på EU-nivå. Va? Och vad det gäller antalet dödsfall som vi har varit inne på, så är vi nästan sämst i klassen. Va? Så att bilden av oss själva måste ju vara lite sann, och vi måste orka se verkligheten. Va? Och inte göra politik av en fråga där väldigt många människor får illa idag. Camilla, du reagerade på någonting där. Vi ska gå över på legaliseringen sen. Men var det något särskilt? Nej, men det är ju klart att vi måste ju bli bättre, för det ska ju inte förekomma att man så att säga blir drogmissbrukare när man är ung och att man dör av sina droger. Det är ju en brist från samhället, så är det ju. Men jag tänker att den här kopplingen Estland, där har det blivit bättre, Portugal har det blivit bättre, i Sverige har det blivit sämre. Så kan vi verkligen, är vi verkligen helt övertygade om att det beror på lagstiftningen då? Det kan ju också bero på samhällsutvecklingen. Jag vill ändå säga att det kanske ganska naturligt att det har blivit bättre i Estland. Estland är ju ett land som har fått mycket bättre under de senare decennierna, så det är väl ganska naturligt att det blir bättre i Estland. Det kanske inte, jag tror det är lite snävt att tro att antalet dödsfall bara hänger ihop med lagstiftningen. Jag skulle vilja säga så att vi är väldigt överens om att det inte är okej så som det ser ut idag. Mm. Alltså att människor dör i ganska hög frekvens i Sverige, oavsett anledningen egentligen. Mm. Och jag tror att varken jag eller Björn anser att det är enbart politiken som är problemet. Utan det är också hur vi hanterar människorna generellt sett i samhället. Så där tror jag också att vi är överens. Att vi kan inte säga bara vi legaliserar eller bara vi avkriminaliserar så kommer allting bli bra. Det är inte vad i alla fall jag säger. Och jag tror att även där är vi överens att det är inte liksom så här magiskt så nej. Försvinner alla problematiska brukare och helt plötsligt så kommer folk inte dö av droger. Utan det handlar ju om att till att börja med att lätta på trycket som är för de som brukar, så att de har en möjlighet att faktiskt existera i samhället utan att känna sig konstant jagade. Sen så kan vi också titta på, precis som vi gjort i Portugal då, ha en mängd olika aktiviteter runt om drogbruket som ser till att de som trots allt, alltså, det är helt okej att polisen tar människor som idag är onyktra på alkohol när de är ute och liksom är för onyktra, att de tar hand om dem. Det gör vi idag. Likadant med de som då kanske påverkar det av olika andra droger. Ja, men ta hand om dem. Det är bara skillnaden där, att är det alkohol så går det hem dagen efter. Är det droger
så hamnar du i domstol. Det är liksom den skillnaden som görs idag, bara för att det råkar vara en illegal drog som du tagit. Och samhället behöver se till att ta hand om sina invånare. Vi kan inte liksom så här säga att ja, men alla ni är okej, men ni där, ni får tyvärr inte vara med i det här systemet. Utan ni ska straffas ut så mycket vi kan, så att ni förhoppningsvis någon gång lär er att inte bruka de drogerna som ni anser är det som ni vill använda av en eller annan anledning. Dels, jag menar, vi har ju dels det rekreationella bruket, att som sagt jag pratade om tidigare, att man tar cannabis på kvällen istället för att ta alkohol. Det är ett val av drog. En del mår mycket, mycket bättre genom att ta en annan drog än alkohol. För de vet om att de kanske blir våldsamma eller de får extrema baksmällor eller vad det kan vara som gör att de känner att de vill ha en annan drog. Sen har vi den medicinska delen. Människor som faktiskt har ont, som känner att jag har hittat en drog som faktiskt funkar för mina smärtor eller vad det nu kan vara som de har problem med. Problemet är att den är kriminaliserad, vilket gör att de då blir kriminella för att faktiskt kunna fungera i samhället, vilket gör att de helt plötsligt exkluderas ur samhället istället. Och det tror jag är ett stort bekymmer också. Så att jag tror att vi kan enas om, som sagt, att vi vill se en förändring. För den riktningen vi har idag ser inte bra ut. Vi har kriminella som är mer och mer offentliga, publika. Alltså, jag menar, ta Malmö, det är liksom, vi hade en massa bilar som brann nu, det går att diskutera varför. Men oavsett så finns det väldigt många kriminella som bubblar upp i samhället mer och mer. Och de tar mer och mer plats och kräver mer och mer respekt från samhällets sida egentligen på olika sätt. Och det tror jag är ett stort problem, och vi måste liksom så här slå undan deras möjligheter att finansiera sina organisationer genom att till exempel inte tillåta dem att sälja droger på en helt fri marknad. Utan vi vill reglera marknaden och lyfta in den i en legal marknad som gör att folk kommer inte gå till de kriminella och handla, för att de inser att de understödjer då den här kriminella hanteringen. Så den sociala delen är, alltså, eller samhällsdelen är en stor del av varför vi vill legalisera istället för att bara ta det till en avkriminalisering. Avkriminalisering funkar jättebra för de som har ett bruk, men ur ett samhällsperspektiv så måste vi ta det till en legalisering istället. Men jag tänker på avkriminalisering, det tror jag, alltså den debatten är ju igång, har varit ett tag, även om den är väldigt låg frekvent på något sätt. Men att legalisera, att vi skulle få exempelvis istället för systembolag så får vi drogbolaget eller något sånt, vad det nu kan vara för någonting. Det är ju väldigt få som är för det. Ja, det vi pratar om är att vi ska titta på varje drog, utvärdera dem och se hur kan vi reglera dem här. Just för att komma fram till, kan vi ha en apoteksmodell där man måste ha liksom någon form av recept som säger att ja, men du får köpa opium. Eller kan man ha det mera som systembolag där vem som helst kan gå in och handla i princip de mängder de behöver. Lite grann som en coffee shop i Holland då. För det är jätteviktigt att vi måste differentiera drogerna. Vi kan inte bara säga att knark, som många har velat säga så länge. Utan vi måste liksom dra isär det här och diskutera liksom den stor flora av olika droger som har helt olika effekter. Bara en sak som LSD till exempel, som kan användas väldigt positivt i att behandla just missbruk. Vilket är en ganska intressant tanke. Där man har sett då att människor har helt enkelt kommit ur sitt missbruk genom att ha använt en annan illegal drog. Men nu pratar du om medicinskt bruk, så att säga. Ja, i det här läget så pratar man om medicinskt bruk, men det får vi inte göra idag heller. Men lite, om du inte har fått någon ordentlig utredning och så får du några droger. Men alltså det, drogbolaget. Men det finns ju i Sverige idag ungefär 1 miljon människor med ett problematiskt bruk av beroendeframkallande preparat. Då pratar jag inte tobak och sånt där, utan alltså olika så kallade narkotikaklassade preparat. Huvudsakligen så är det alkohol. Och
Så det här är ju liksom inte den där lilla pyttelilla frågan. Det är, vi pratar om var tionde människa i det här landet som har någon form av beroendeproblem som är så pass starkt så att det är problematiskt, som det heter då. Va? Och det är ju en av de frågorna som borde stå högst upp, tycker jag, när vi nu pratar om välfärd och allas rätt att leva bra liv. Men den finns ju inte ens på dagordningen hos de flesta partierna. Va? Nej, varför finns det inte det? Fast det där tycker jag nu, jag tror man måste hålla isär det här och prata med en sak i taget. Annars blir det alldeles förvirrande. För när det gäller då medicinsk tillåtande utav droger, så anser jag att det ska ju överhuvudtaget inte vara en politisk fråga. För det fungerar ju som så idag att det är ju läkemedelsmyndigheten som godkänner i varje enskilt land vilka medel som kan användas som medicin. Och det tycker jag är fullt tillfredsställande, ett bra sätt att jobba på. Och så fungerar det ju i varje land. Och det finns ju droger idag som används inom medicinen för att läkemedelsmyndigheten har godkänt detta. I USA, där är det väl tillåtet till 28 delstater om jag har förstått rätt. Du sa knappt 10, men jag läste 28 delstater. Men där blev det ju en politisk fråga och där blev det ju folkomröstningar. Men där går ju det gemensamma läkemedelssamfundet emot de här besluten och menar att det här är felaktigt och det här är inte bra. Och där använder ju, där är det ju inte svårt cancersjuka som då får tillgång till de här medicinska preparaten, utan där kan det ju handla om att du mår lite dåligt psykiskt, har lite ont i knät, så får du då tillgång till de här medicinska preparaten. Och där går ju hela läkarkåren bananas emot detta. Och det har blivit en politisk fråga. Jag tycker det, där håller jag med Björn, låt inte detta bli en politisk fråga. Men där anser jag att varför ska politiken gå in och pröva preparaten? Vi har en läkarkår, vi har en vetenskap, vi har en profession. Och i de fallen det är bra att använda de här preparaten, så är det fullt möjligt redan idag. Nej, jag håller med där. Alltså, det finns nog få områden där politiken går in i behandlingsrummen, om man uttrycker sig så, och talar om vad som är okej och inte okej. Som just inom narkotikafrågan då, va? Men däremot det, så är det okej att gå in och liksom kolla på vad du har i kroppen. Ja, nej, men alltså där politiken ska styra och ställa, är det rätt att ge dig rena sprutor? Eller är det någon effektiv smittskyddsåtgärd, så är det ju inte vi som lekmän som ska sitta och avgöra det egentligen, nej, tycker jag. Absolut va? Inte. Men det, det jag tänkte säga är att det är så lätt att vi fastnar i de här. Avkriminalisering tycker jag att man ska överväga, men det ska först ske en kartläggning av effekten av den politik vi har idag. Va? Jag har alltid hävdat att vi har för mycket ideologi och förhoppningar i den här politiken. Låt oss liksom ha så mycket fakta som möjligt innan vi fattar beslutet. Men det är så lätt att vi liksom hamnar i de här tekniska frågorna. Utan jag ser ju med det här. Vi gjorde en studie på Maria Ungdom som hette Ung och oberoende, tror jag den hette, den finns säkert på nätet att hitta, där vi tittade på de ungdomar som kom in på Maria Ungdom, är alltså en öppenvårdsmottagning för människor med beroendeproblem, kan man säga det, va? Vad är det för ungdomar som kommer till oss då? Är det sådana som vi aldrig har sett tidigare som bara poppar upp som med ett kraftigt användande av illegala preparat? Va? Nej, det var det ju inte. Va? Bland tjejerna så var 8 av 10 hade någon form av relation med psykiatrin. Många hade till och med diagnoser. Va? De svalt sig och de var väldigt, vi har sett dem fast vi har liksom inte orkat. Va? Bland grabbarna så var, jag tror det var 7 av 10 som hade någon form av kriminell belastning förutom narkotika med sig i bagaget. Och de svalt sig kanske inte, men de sket och går i skolan och så här. Och det jag menar är att vi snackar vi förebyggande verksamhet, så är det inte att göra drogkontroll i skolan. För då har det gått jävligt långt när man har narkotika i kroppen. Va? Utan det är ju att förhindra. Prevention är att förhindra innan skadan sker. Och då gäller det att se alla de här ungarna. Va? Jag ägnade halva dagen igår åt en kille här som är fantastiskt trevlig 25-åring som jag nu övervakar. Och som sliter med ett beroende som är rena helvetet. Va? Och han säger, enda gången jag känner mig trygg, det är när jag är hemma och när jag är på frivården. Är jag på stan så är jag en brottsling. Alltså det finns, vi måste liksom utveckla det här med att vi ser Pelle när han kommer till skolan. Kanske hungrig utan att ha fått se någon käk, kanske till och med söndriga kläder och såna här grejer. Va? Jag har haft sådana killar som har berättat att min stora sorg
här i livet, det var att ingen såg eller gjorde någonting när alla såg mig. Va? Alltså att göra effektiva kunskapsbaserade preventionsinsatser, för det finns en mängd sådana som är utprovade, va? Innan skadan sker. Det är ju det som måste vara vårt absoluta mål vad det gäller att förebygga. Inte att komma in när skadan redan är skedd, för då är det ofta ganska svårt att bryta. Va? Mm. Men en legalisering vill du inte då ha, Björn? Nej, alltså jag tror, alltså jag vet att legalisering är väldigt få länder som har, för det första. Vi blandar ihop det, va, när vi pratar om en del av Portugal och annat. De har ju inte legaliserat det heller. Kanada kommer nu. Men alltså ofta, och det är där jag menar att ibland spelar vi politiker på människors okunskap. Man blandar ihop avkriminalisering och legalisering. Mm. Legaliserar vi gör en beroendeframkallande preparat tillgänglig för oss alla, så tenderar det, vet vi från andra sådana. Det är ju därför vi ibland har reglerat alkohol och sådär. För att vi vet vilka negativa effekter det får. Då tenderar det inte att bli kanske bara vissa grupper, utan kanske till och med en folkhälsoproblematik. Men där måste jag protestera lite, för att när du säger att vi tillgängliggör droger, jag menar, drogerna är tillgängliga idag. Det är ju inte, jag menar, även här så skulle jag säkerligen inte behöva mer än högst en halvtimme för att få tag på de flesta drogerna. Nej då, det finns en mycket parallell värld som väldigt många av oss inte känner till i den här staden. Ja. Men det är en himla skillnad att du och jag ska kunna gå och handla opiat eller heroin. På stan, ungefär som vi går på Systembolaget. Ja, fast det där är ju det vi pratar om, att vi måste titta på hur ska vi reglera det. Mm. Inte liksom så här, ja men okej, vi har Systembolaget så att alla droger ska fungera som Systembolaget. Det är därför vi säger att ja, men en del droger kanske vi behöver hantera mer som på apoteksmodell. Att jag behöver först och främst gå och prata med någon. Och så här, okej, jag skulle vilja köpa heroin, okej, varför? Alltså, vad bygger ditt behov på? Vi ska ha lite debatt. Det är precis så vi har det idag. Va? Det förskrivs ju narkotikaklassade läkemedel så det bara stänker om det varje dag. Va? Mm. Och det har ju inte lett till att vi därmed reglerar den illegala delen. Va? Jag tillhör faktiskt de som tror att vi ganska snart kommer att ha THC som en legal medicin, så att säga. Va? Att den kommer att, THC är alltså den aktiva substansen i cannabis. För att väldigt mycket av det som är effektiva mediciner vid smärta, vid ångest, det är ju narkotikapreparat som vi använder i en reglerad form. Va? Men sen måste vi också komma fram till så här, hur fria ska vi vara? Ska vi säga att jag får köra bäst fan jag vill, samhället ska skita om jag pundar ner mig och så vidare. Va? Jag är tveksam. Det är inget solidariskt samhälle, va? Tycker jag. Va? Utan vi måste hjälpa varandra. Jag tror mig, kamrater, jag har ganska stor erfarenhet av att träffa människor med en problematisk livssituation. Va? Både förut och fortfarande. Va? Och det är inga bra och goda och värdiga liv de lever. Va? Och jag har inte träffat någon som egentligen inte har, som upplever någon lycka att få gå hela vägen. Va? För att det finns ett rekreationellt bruk av cannabis. Ja, vi vet inte hur omfattande, men jag gissar att det är mycket större än vad vi tror. Mm. Men du kan inte exempelvis hålla på med heroin på lördagar och söndagar en längre period. För det är så potenta preparat så att det är nästintill omöjligt att inte ganska snabbt utveckla ett beroende. Va? Så att vi ska inte romantisera friheten, men det som jag tycker är allra viktigast, det är att vi ska se de här människorna precis lika värda som du och jag. Och att vi därmed också vidtar åtgärder, inte för att straffa dem, utan för att hjälpa dem i den. Nej. Ja. Nej. Tycker du jag pratar för mycket? Ja, ibland gör du det. Ja, men det är inte fel att vara engagerad. Men bara en liten kommentar, för du, när vi nu pratar om att legalisera och att Kanada då skulle vara det goda exemplet. För det var just det jag nämnde, för det jag har nu har tittat på rent faktamässigt är ju då i British Columbia, där har man ju då 5 gånger så hög dödlighet som i Sverige. Man införde ju då medicinsk marijuana 2001, man har sprutrum, man har en omfattande metadonförskrivning, man har sprututdelning, nalaxonutdelning och man har precis allt det här som ni båda tycker är bra. Och där har ju dödligheten skjutit upp som en raket. Så då menar jag att Men vad bygger det på då? Då kan ju inte det vara liksom lösningen att legalisera, för det, där har man ju tagit, man kan ju säga att
Det handlar väl lite grann om att i första steg så ska det vara medicinskt lagligt att använda droger enligt den här tesen, och sen ska det bli avkriminaliseras och sen ska det legaliseras. Jag menar, där ser man ju att utvecklingen i Kanada har ju varit allt annat än positiv. Så du ser ett direkt samband mellan att avkriminalisera individen till att legalisera? Nej, det har vi ju precis diskuterat. Nej, att det var ju samma sak. Att vi håller isär de frågorna. Ja, men också medicinsk. Ja, men jag bara menar att om vi nu ska titta på den faktan vi har, så tycker inte jag att Kanada är ett bra exempel, för det visar ju hur fel det kan bli. Där har det ju liksom utvecklingen blivit väldigt negativ när man har tappat alla de här stegen. Jag skulle faktiskt vilja avbryta. Mm. Jag tänkte att vi skulle ta och öppna upp för frågor. Det hade jag precis tänkt också. Du hade det? Ja. Varsågoda. Prata lite högt så vi hör vad du säger. Okej, jag tänker att du har på i substans att du behöver prata varje substans för sig. För när du pratar exempelvis opiater med heroin till exempel, har du en tanke om att substansen är den som skapar beroendet. Och vi gör den till viss del. Men det finns många studier, många olika fall i världen där det visar sig att det inte stämmer hela den historien som jag har lärt. Man kan ta till exempel exemplet med kriget i Vietnam. Där var de flesta av de amerikanska soldaterna använde opiater när de befann sig i kriget. Man hade stora tankar, eller man hade tankar om att man skulle få en väldigt stora problem egentligen i USA när kriget började. Det visade att 95% av de som hade använt heroin i Vietnam använde inte heroin när de kom tillbaka till sitt hemland, till sin trygga miljö. Jag tror att många gånger så behöver vi egentligen tänka att vi vet väldigt detta. Så vi vet väldigt lite om substansen är, vi vet väldigt lite om beroende, vi vet väldigt lite om behandling av dess effekter. Och vi vet absolut minst om alternativen. Och jag tycker det är jätteglad att vi sitter här idag och i alla fall lägger upp saker på bordet. Men precis som ni nästan aldrig har finnat så är det väldigt mycket gissningar och man har olika tankar. British Columbia var nytt för mig, så jag försökte googla och hitta ingenting om det. Men ska man läsa på det, för det var intressant att höra en annan sida av det. Jag själv finner mig kanske på sidan där jag tror att den legaliserande eller vad en avkriminalisering är ett oundvikligt sätt att lösa krisen. Men det är sagt inte att vi kommer till min fråga. Vi diskuterar väldigt mycket sjukdom. Att det är en sjukdomsfråga, att man då ska komma in i vården på grund av att man då inte vill sjukdom. Jag har en liten annan syn på just om det är en sjukdom. Men jag undrar, vad tycker ni? Tycker ni att det är en sjukdom? Tycker ni att det är positivt att vi fått in det som sjukdom? Eller kan det till och med vara hemma att man inte letar efter det grundläggande sjukdom? Du var inne på det innan, att när man möts i vården till exempel, inom psykiatrin, grundläggare eller en sjukdom i grunden, en diagnos eller vad det må vara, en depression. Och då blir det fokus på själva substansen, att det är den som någonstans behöver motarbetas och du får inte den vården som du behöver. Hur ser ni på just sjukdomsfrågan, eller inte sjukdom eller vad det är? Det kan mycket väl vara så att det är sociala faktorer, ofta är det som gör att du hamnar i och börjar använda olika preparat. Men oavsett vad det skälet är till att du börjar, ofta är det också självmedicinering för att man inte har kommit i kontakt med vård. Och det kanske för man har kanske både diagnosen och psykisk ohälsa. Eller att den kontakt man har haft inte har fungerat. Inte har fungerat, ja. Men utvecklar du ett beroende, va? Så är det ju någonting som händer in i skallen på dig. Då kanske det inte spelar någon större roll med varför du började. Va? Men finns den livssituationen kvar som påverkar dig, så måste ju den hanteras samtidigt. Va? Och vad det gäller beroende så är det en diagnos, sjukdomsdiagnos, och det är en psykiatrisk diagnos. Va? Mm. Vill du ha svar från oss alla? Eller? Ja, jag är med gärna. Ska du? Jag kan ta nästa. Jag håller med Björn på mycket där han säger. För att det är just det att
det handlar inte egentligen så ofta om substansen i sig, utan det är snarare att brukaren har hittat något sätt att släppa på trycket, oavsett vad det är för situation som det kommer ifrån. Det vi ska vara väldigt tydliga med är att när man inte har någon problematik innan och går in i ett bruk, så gör man det inte för att man vet att man kommer må dåligt, utan det är tvärtom så att man vet att, eller man hittar liksom att jag mår bra av det här. Problemet är ju som sagt när man kommer till den nivån att man börjar må dåligt av det, att man får ett missbruk eller ett problematiskt bruk då. Och då pendlar det ju över, och som du säger Björn, att då har det hänt liksom att man ser drogen som något sätt ska lösa alla ens problem. Istället för att man har det liksom som någonting som bara är ett alternativ till de legala substanser som vi har idag. Mm. Mm. Ja, alltså jag tror att det är väldigt svårt att säga att om drogmissbruk är en sjukdom eller inte, för det kan ju säkert finnas fall där det på något sätt är en sjukdom eller har blivit en sjukdom, men det är ju ingenting som vi kan avgöra. Det har vi en profession och läkarkår som måste kunna avgöra. Men jag är också helt övertygad om att det finns någon slags säkert i enskilda fall, någon nyfikenhet, man provar droger som är fast i missbruket, och det är ju inte någon sjukdom som har utlöst det, utan det kan ju faktiskt vara självförvållat. Så för mig är det viktigt, för att motarbeta att ungdomar blir beroende av droger, att det ska finnas en brottslig påföljd. För man måste ju kunna ingripa tidigt för att kunna jobba förebyggande. Och är det då ingen brottslig påföljd, då går det ju inte att ingripa. Så att därför så tycker jag att, och idag så erbjuder vi vård efter dom, och där kan jag väl tycka att man kanske skulle fundera på den straffrättsliga påföljden. För att om du blir då dömd för ett brott, du har använt droger, så ska du inte bli märkt resten av livet, för då kanske incitamentet att liksom gå och genomgå din vård minskar, utan då ska du ju bli av med den pricken som då kan uppkomma, för då blir det ju en drivkraft för den unga personen att göra sig själv drogfri och komma tillbaka till ett bra liv. Så att jag är absolut beredd att diskutera den straffrättsliga påföljden, men jag tycker det är viktigt att det finns en påföljd för att kunna ingripa tidigt. För jag tycker att det finns en risk att vi är för naiva annars, och om det är en sjukdom eller inte, det måste ju läkarkåren avgöra. Det tror jag kan vara olika från fall till fall. Finns det någon annan som vill fråga någonting? Jag ställer en annan fråga. Jo, det finns där. Jag reagerade lite här på vad Camilla sa. Men det var just med det här med att vi måste ha, liksom, att vi måste ha ett straff för att liksom, kunna liksom, hjälpa folk ur missbruk som hon sa precis. Liksom, det tyckte du det. Men liksom, vad hjälper en missbrukare egentligen? Liksom, om du ger någon sig och ska betala 50 dagsböter, hjälper det dem? Blir de liksom, de kanske behöver droga för att de har ett jobbigt liv, de är fattiga, något sånt, och plötsligt har de massor med böter, fängelsestraff. Fast det gäller ju, då pratar vi om, det gäller ju all kriminalitet i sådana fall i Sverige. Då pratar vi om hur ska kriminalvården fungera i Sverige. Men det jag säger är att jag tycker det är viktigt att det finns en brottslig påföljd för att polisen ska kunna ingripa. Är det inte någon brottslig påföljd så kan ju inte polisen ingripa. Och då släpper vi ju de här ungdomarna. Så därför tror jag att det kan vara viktigt. Men vet du att det fungerar? Det är alltså ingen som har mätt effekterna utav att vi kriminaliserar unga människor. Trots att det var huvudskäl till att riksdagen beslutade så. Va? Jo, lagen uppkom väl 93, och det var ju för att man skulle kunna ingripa tidigt. Och har det fått de effekterna? Men alltså det kan nog varken, jag är absolut beredd att titta på de effekterna. Nej, och det kan ingen annan heller, för vi har inte gjort en ordentlig vetenskaplig utvärdering av det här. Och jag tycker det är nästan skamligt att inte göra det på en lagstiftning som är över 25 år gammal nu. Ja, visst. Jag har ställt den frågan till många riksdagsledamöter. Mm. Vad har ni för evidens för att den politik som ni faktiskt vill ha fungerar. För kostnaderna för det, de är inte negligerbara. Framförallt i antal liv som vi pratar om. Och jag anser att har vi en politik som faktiskt driver människor till att de dör, då har vi misslyckats, anser jag. Ja, Larsson bedömde ju att kostnaderna, om vi nu ska sätta den här frågan i något perspektiv, är den stor eller liten? Ja, Larsson gjorde en utredning som han lämnade till Maria Larsson, och där det ju inte blev någonting utav den, tyvärr.
Men där räknade han ju ut väldigt konservativt, och så han överdrev inte på något sätt, att de årliga kostnaderna för missbruk var 154 miljarder. Va? Och det motsvarar väl åtminstone 3-4 försvarsdepartement till. Typ, så det är en gigantisk samhällsfråga. Mm. Fast man ska ju också vara medveten om att om det inte finns möjlighet till brottslig påföljd så kan man ju heller inte ingripa. Och syftet med lagen är ju, det är ju att man ska bli fri från droger, det är inte att man ska hårda straff. Så mitt svar till dig, Samuel, var det? Det är ju inte syftet med ingripandet, det är ju inte hårda straff, det är ju att man ska bli fri från droger. Sen så tror jag att om det finns bättre sätt att få unga människor drogfria så är vi nog alla öppna och titta på det. Men ingripandet är ju viktigt för att uppmärksamma. Vi har andra myndigheter som att han skulle kunna sköta det jobbet mycket bättre utan att behöva prata om att vi ska alla slänga som en straff mot folk. Fast det kan man väl säga, så sker det ju i många fall idag. När man upptäcker att en ung person är missbrukare eller drogar, så är det inte som så att det första man gör är polisanmälan, utan då kopplas ju socialtjänsten in. Men jag tror ändå att det är ett viktigt verktyg att ha för att kunna ingripa, annars så... Fast är inte det mer en konsekvens av att de som är unga inte är straffmyndiga, vilket gör att vi kan inte ge dem en straff till att börja med? Att det liksom så här, men vi måste ta in, om det är liksom ungdomar som är under 15 i alla fall, som har ett bruk, så vi kan inte sätta in polisen. Men när de 18 eller uppåt så är det ju polisen direkt. Det är ingen som hävdar att det är inte ungdomar, utan det är ju vuxna människor då, även om de är unga. Det som händer när en ung människa omhändertas eller tas för att kanske inneha någon, inte försäljning, det är att man tas till polisstationen, man urintestas och man konstaterar då om det är ett positivt eller negativt utfall. Sen får denna person gå hem, och sedan i bästa fall så kallas man efter ett antal månader till ett samtal som många avstår ifrån. Alltså, så det man däremot får är att man ganska tidigt bygger upp en kriminell karriär, så att säga, i polisregister och annat. Och idag vet vi ju att även om det är olagligt, så är det väldigt många arbetsgivare och utbildningsenhet och så vidare som faktiskt ber att man ska skicka in utdrag och straffregistret för att man överhuvudtaget ska komma. Så det här fanns det något land där det fanns alltså drogdomstolar där det fanns socialsekreterare? Det är Portugal pratar. Det är Portugal, ja, okej. Okay. Så det är inte så att man struntar i dem då. Va? Och jag skulle ärligt talat, om det nu visar sig att den utvärdering om vår kriminalisering av individerna, av brukaren eller missbrukaren, är en effektiv åtgärd, så lovar jag på heder och samvete att då ska jag ändra uppfattning. Va? Mm. Men så länge vi inte vet det, så måste vi ju ta reda på så mycket som möjligt. Och det är just den här rädslan från att överhuvudtaget ta i denna fråga från nästan alla beslutande partier, den är för mig obegriplig. Det är en panisk rädsla. Va? Mm. Och dessutom så finns det undersökningar som visar att om man låter vanliga människor, som inte är politiker, vanliga människor de är, va? men låta vanliga människor döma, vad tycker du man ska göra? Va? Så är de inte alls lika blodtörstiga som vi politiker tror att de är. Va? De är mycket mer förstående och tycker att man ska stärka prevention och göra sociala insatser och så vidare. Då. Så att, jag skulle fråga Camilla för två år sedan. Om det nu är så, jag tycker jättebra om Camilla och sådär, men jag hoppas inte att du vinner valet ändå. Jag hoppas att du så. Nej, hoppas men om inte. Det, men om det nu skulle det bli... Det hade varit en sensation om du hade hoppats det. Om det nu skulle bli så, är du beredd att sätta dig ner för ett samtal? Nu ska vi jobba här i Karlskrona. För tro mig, jag kan guida dig på en tur där du får se det parallella Karlskrona. Va? Mm. Och då pratar jag inte om grabbarna boys som vi kanske ser på gatan, utan det finns en värld i lägenheter och annat på ganska fina adresser. Då. Skulle du inte kunna göra någon sån här grej? Vi blir bäst i Sverige på att jobba både förebyggande, rehabiliterande i den här frågan. Det skulle vara jävligt. Ledande i Sverige. Vad sa jag?
bäst. Ledande är ännu bättre. Ja. Låt andra se. Skulle inte det vara rätt kul? Är du beredd att ta en sån utmaning? Jag tycker att steg ett är att vi ser till att vi har en jämställd missbrukare och vård och sluta skicka iväg kvinnor. Men där för ju socialtjänsten samtal med Kalmar nu. Ja. Men svara på frågan. Beredd att ta stafettpinnen och bli bättre på att jobba förebyggande. Ja, eller utveckla hela insatsen för människor med beroendeproblem. Ja, men steg ett är väl att börja mäta på socialtjänstens sida, vilket jag har påtalat under hela min politiska karriär, att de insatserna som socialtjänsten gör utvärderar man ju inte, så att vi får ju aldrig tillbaka att nu har vi behandlat 80 personer för missbruk och 80% utav dem lyckades vi med, så vi vet ju alla om insatserna vi gör är bra eller dåliga. Men nu skulle jag vilja komma in på en annan fråga. Och det är det här med jag tänker så att de flesta som är missbrukare eller är beroende utav droger väljer ju inte själva att söka en lösning på problemet, utan det är ju ganska ovanligt att man kommer dit. De själva inser ju inte ens att de har ett problem, utan de tycker att det är fine att hålla på med droger. Nej. Ja, men det är många som inte inser själva att de har ett problem. När ni säger nej där. Men då menar jag att straff är ju inte lösningen på problemet. Men skälet är att det blir ju då lättare att få vård, för då tvingas ju polisen ingripa. För man inser kanske inte själv att man har ett problem. Därför tror jag att det är viktigt att titta på den brottsliga påföljden. För att man ska kunna ingripa. Vi tittade på hur polisen använder sina resurser vad det gäller narkotikafrågan. Mm. Det gjorde vi, och det har gjorts nu på senare tid också. Va? Och nu är jag lite osäker om det är 70-80%, men ungefär den storleksordningen går till att jaga missbrukaren på gatan. Va? Vi hittade i en studie som vi gjorde då att man tog in samma person 8 gånger på 10 dagar nere i Malmö. Va? Mm. Det var ju ett sätt att höja PIN-statistiken, att man hade tagit positivt. Och det är ju nästan, det snackar om förnedrande, han erbjuds ingenting annat då. Men så jag bara tänkte på dig, Björn, du har ju själv utvärderat en verksamhet, Mumin-verksamhet, som byggde på samarbete mellan polis och socialtjänsten. Så vi kan väl ändå inte säga att polisen inte är viktig i det här? Men då fick ju polisen en roll som den skulle ha. Alltså, Mumin var ett samarbete som vi hade med polisen i Stockholm och Maria Ungdom. Och istället för att göra det polisen brukar göra så blev de lotsar, det kallas också för lotsprojektet här, till att erbjuda, vill du ha en kontakt med Maria Ungdom? Då gjorde man det direkt på stött. Jag tror att 40% av de som kom dit och sedan tackade ja till fortsatt kontakt då, var sådana som var helt okända va, av socialtjänsten. Så att, men så funkar det ju inte längre. Det var ett projekt och sen när pengarna var slut så lades det ner. Det tycker jag hade varit ett utomordentligt steg att göra, att polisen blir en lots in i det hjälpsystem som man idag inte når via poliskontakten, vill jag påstå. Vi får nog ta lite och runda av. Ja. Peter sa när jag skulle ta det här uppdraget att det skulle bli ett samtal, inte en debatt. Och det tycker jag faktiskt det har blivit. Det hettade till lite grann på slutet där, det blev märkat lite valrörelse. Men det var ett väldigt bra samtal tycker jag. Innan jag ställer en sista fråga. Maila. Va? Nej, jag bara skojar. Ja. Nej, jag tänkte att jag skulle vara uppkopplad på det här med huruvida individer ser sitt egna problem eller inte. De som har problematiskt sjuk på något sätt. De som ger den vården som vi erbjuder här i kommunen, vilket är 12-stegsprogrammet i främsta läget. De har ungefär 4% som just det som du nämner här, självläkning kallas det. Det har varit under många, många herrans år det alternativet till att komma ur missbruk som har funnits faktiskt. Och det kräver ju ett medvetande och en insikt i sin situation onekligen. En fråga som inte har berört här som jag bara måste nämna, det är att vi har idag en ganska kraftig överförskrivning av narkotikaklassade läkemedel. Jag gjorde en sån studie 2007, redan då, och det är alltså 11 år sedan nu. Då kunde vi konstatera att det skrevs ut 200 000 definierade dygnsdoser, som det heter, narkotikaklassade preparat, varje dag.
i Sverige. Va? Jag har mig närstående person som har gått på den lägsta dosen av fentanylplåster som bara finns. Va? Och som upplevde alla helvetes abstinenser när hon skulle lägga av. Fick ingen rådgivning eller stöd från sjukvården och så vidare. Jag har jättekända kompisar som man har sett i tv-rutan jätteofta som har fått värktabletter för skador i axlarna som har utvecklat ett kraftigt beroende av opioider och opiater. Så att det finns en värld utanför de vi ser på gatan också. Nu ska jag lova att säga. Okej. Okay. Jaha. Jag så. Jag tycker det är bra att du kom in på det. Det var lite det som var min fråga. Det är mycket vi missar i den här debatten. Alltså, det är ungdomar som vi missar. Vi har en oerhört stor klyfta mellan ungdomar och vuxenvärlden. Ungdomar och poliser. Där man massprövar. Vi var lite inne på det. Man gör inprov. Man gjorde förra året. Vi har fått 4 000 inprov. Var ungefär hälften var visat sig positiva. Det innebär att det är 20 000. Är liksom bryter det här förtroendet genom att göra det just en integritetskränkande handling mot en individ. Sen så en annan sak som vi också missar, det är när vi sitter här i detta rummet. Alla har det relativt gott ställt i jämförelse med om vi börjar prata tredje världen. Mycket av alla de substanserna som finns på marknaden produceras i Afghanistan, produceras opium för att göra heroin. I Mexiko är det mycket så är det gräs som gör och många av andra sydamerikanska länder. Och vi någonstans följer den här marknaden. Och där är det, alltså om vi pratar våld, till exempel skjutningar, om vi jämför oss med Mexiko så är jag väldigt glad över att vi bor här. Men vi påverkar varje dag det som sker där. Många gånger så väljer man att lägga över den skulden och skammen på den som köper de här preparaten. Men marknaden finns ju. Så jag tror att vi är ju ganska överens i våra partier att vi vill göra många svarta marknader vita. Och jag tror att detta är en sådan marknad som vi måste börja se som vilken annan marknad som helst. Och den är fantastiskt stor. Så det finns pengintresse så det är bara att stå här med till. Fråga. Ja. Ställ en fråga. Ja, nej. För hur, alltså, för det är egentligen Camilla, vad är det som gör att just denna marknad är exkluderad alla andra? Ja, det finns ju prostitution är ju ingen marknad som vi vill göra. Jag vet inte om man ens kan påstå att den är svart, men vi är ju, vi som parti är ju emot droger, så det är ju klart att vi inte vill göra en vit marknad. Vår lösning är ju att få bort kriminaliteten. Det ska vara olagligt att köpa och sälja. Det är ju olagligt att köpa och sälja droger, och då måste man ju se till att få bort det kriminella beteendet. Tack så mycket. Ja. Tack. Ja, tack ska ni ha. Tack. Då var vi färdiga. Tack. Ja, detsamma, detsamma. Det var ju lite spännande dina... att debattera med er. Det var ju lite motstånd för en gångs skull. Det.